Du lyssnar på Gnosjöregionens Industripodd. En podcast för dig som gillar tillverkning och vill veta vad som händer hos företagen i den berömda Gnosjöregionen. Podden görs av Happy Småland och gnosjoregion.se. Ja, då är du som lyssnar varmt välkommen till avsnitt 10 i Gnosjöregionens Industripodd. Idag är det torsdag den 23 maj och sommaren är verkligen här. SMHI säger att det ska bli 26 grader efter lunch idag, så att det, det känns ju alldeles fantastiskt. Jag heter Mikael Ostmar och ansvarar för verksamheten gnosjoregion.se. Idag har jag satt mig i bilen och kört genom skog och ängar för att komma till samhället Busseryd. Och nu sitter jag här i ett lunchrum på Busseryds mekaniska verkstad mitt emot mig sitter en mycket trevlig tjej som heter Marie Trevik. Hej Marie! <laughs> Hej Mikael! Jag sa Busseryds mekaniska verkstad men lokalt så kallas ni väl bara för Meket? Ja, i Busseryd så heter vi nog Meket i folkmunt tror jag. Men utåt sett så är det Busseryds som har fallit väl ut. Ska vi börja med att reda ut vem du är och vad din roll är här på Får man säga meket eller säger vi Busshus Mekaniska? Nej, du får säga meket om du vill. <laughs> så är det, det kostar i alla fall. Ja, det det. <laughs> eh, Nej, men eh, Marie Trevik heter jag och är eh, vd på Busshus Mekaniska. Jobbar framförallt med eh, försäljning och fatthantering, produktionen och eh, ja, orderläggning och så. Det är ju så när man är småföretagare så har man många hattar. Det blir ju så. <laughs> ja. det... Men det är väl det som är tjusningen med det. Ja, det är ju på något sätt så, det är ju en livsstil. Uh. Och eh, det är ju inte roligt att göra samma sak alla dagar. Dagens med dig bjuder på fyra avsnitt plus några tips och tricks på slutet. Så får vi se om vi kan hålla oss till det eller om vi spårar ut och går åt skogen. Här. Det, det har nämligen hänt för, Men vi gör vad vi kan i alla fall för att hålla oss till det vi har tänkt. Första delen handlar om vad bussryds Mekaniska gör och hur era resa har sett ut fram till idag. I del två undrar jag hur det kommer sig att du och din syrra mm. va? eh, valde att gå in som den fjärde generationen i familjeföretaget. Tredje delen tänker jag att eh, vi ska prata om eh, den rådande konjunkturen och vad ni ser i kristallkulan framåt. I sista delen är jag nyfiken på om ni vill ha fler kunder och hur ni i så fall ska göra för att få det. Så får du berätta det du vill utan att avslöja några hemligheter om det finns sådana. Mm. Vi avslutar med några tips och tricks som kan vara bra att tänka på för dig som behöver få metalldelar svarvade eller frästa eller borrade eller allt på samma gång. Låter det som en bra idé, Marie? Det tycker jag verkligen det gör. Ja, då kör vi. Ja du Marie, vad gör Burseryds Mekaniska? Busseryds Mekaniska är ett svarvande bolag. Eh, så vi svarvar i detaljer i våra CNC-styrda maskiner. Eh, och vi svarvar i alla material. Eh, både rostfritt, vanligt automatstål, mässing, plast, aluminium. Ja, lite allt möjligt. Eh, vi är ju helt legostyrda. Eh, så att vi gör ju det kunden önskar att vi ska göra. Men vi är framförallt stora på rostfritt och syra fast då. Och du säger svarvning, men det, det är inte fräsning i det? Vi fräser ju i den mån våra svarvar klarar av att fräsa. Så vi fräser ju i svarvarna också. Mm. Men eh, vi har inga specifika fräsdetaljer. Eh, det, det, är, det är inte vi duktiga på. Utan vi, vi vill ha svarvade detaljer. Mm. Och i de maskinerna som ni har, så man kan ju göra väldigt mycket olika saker i Oja. dem. Ja, Oja. Jag sa, har alltid sagt att förr var det varje detalj Jag hade en gänga när ni gick ut härifrån, men det är inte så idag. Utan idag kan det vara, ja, det är mycket som heter skruv och hylsa och mutter och sprint. Hur, um, hur länge har ni funnits? Busshus har funnits i 105 år. Så att det är ett gammalt familjebolag som startades av min gammelfarfar Ernst. Och Svarvning har varit en del av bolagets historia ända sedan start. Sen har han varit inne på lite bilmekaniker och bilfirma under tiden, men det har alltid funnits Svarvning med i bilden. Så jag och min tvillingsyster är ju fjärde generationen som driver det. Ja det är, ju, det är lite så med entreprenörsanda att mm. man kan inte hålla sig till en sak utan man vill prova lite olika ja, grejer. Ja lite är det. så är det ju och jag ja. tror att de har gjort många avstickningar under åren mm. eh, som har funnits för att testa. Mm. Men vi har alltid landat tillbaka till, till det vi gör idag. Och då kommer vi in på del två. Hur kommer det sig att du och, och din syster väljer att eh, gå in i bolaget då som fjärde generationen? För ni, eh, ni är väl egentligen inte industritjej från början så, eller? Mm, Nej, det stämmer, det är vi inte. Både jag och Malin har en bakgrund inom eh, omsorgen och eh, sjukvården. Eh, så att det var väl inte självklart att det var vi som skulle ta över, utan vi, vi har även två bröder. Eh, men de har valt att gå andra vägar. Eh, så när vi väl fick frågan eh, 2014, kanske 2015, så fick man ta sig en funderare, för det var ju inte något vi hade funderat på eh, tidigare. Eh, och när vi väl hade satt oss ner och tänkt att klarar vi av det här, är det något vi vill eh, göra så ja, blev det ganska självklart att eh, klart vi skulle hoppa på detta. Och få göra det tillsammans är det jätteroligt. Mm. Och det är kul också att de två bröderna hittar på annat och ni två tjejer tar över en, en tillverkande industri. Det... Ja. Det är kanske inte så vanligt, men väldigt roligt. Ja, men så är det ju. Jag tror att min pappa, vars del vi har tagit över, eh, inte hade tänkt det heller, utan han tänkte nog att det var mina bröder när vi var små. Men, eh, ja, livet blir inte alltid som man tänkt sig, så att, eh, när han väl tänkte den tanken, den var nog tvungen att landa hos honom också, kan jag tänka mig. Och vi ser ju, tycker jag, ganska tydligt att det blir fler och fler eh, tjejer och kvinnor inom industrin. Mm. Det finns ju mycket kvinnliga nätverk och de, de blir större och större. och mm. Det blir så, det är väldigt roligt. Mm. För det är, det är berikande att ha alla olika sorters personer med i, i bolaget. Eh, verkligen. Precis. Nej, så att det, det, men det var en utmaning att, att ta sig an det så. För att och med som du säger att vi var kvinnor i en mansdominerad värld, eller bransch, eh, ska vi säga, eh, där vi eh, Ja, men man fick tänka till lite extra om det var något vi ville göra. Men det är kul med utmaning och kul att få chansen att driva ett familjeföretag vidare. För det är ju, ja men vi är ju uppvuxna på det här bolaget. Så mm. vi har ju sprungit här sedan vi var små. Mm. Mm. Hur, hur eh, fanns det, alltså det är mycket fördomar såklart, men vad stötte ni på några hinder just om man pratar det här med män och kvinnor i, i tillverkningsindustrin? Är det något som du har tänkt på direkt? Sådär, att det här, det här hade vi inte riktigt trott. Nej, det tror jag faktiskt inte att vi har stött på hinder, utan snarare att det har varit en liten fördel att ha varit en kvinna som har tagit över i, i denna branschen. Eh, men det är klart att det var många i början som var så här, är du, kan du det här lilla mm. vän? <laughs> men eh, det har vi ändrats jättemycket, så att det är ju bara att bevisa motsatsen, att vi också klarar av att driva företag mm. i, i denna branschen. Liksom. Jag, tror inte, jag, tror det, jag tror att det är bra att ha eh, både tjejer och killar, en mix tror jag är den perfekta eh, kombon för att ha ett framgångsrikt företag. Mm. Hur är det att jobba ihop med syrran då? Det är jätteroligt. Mm. Nej men vi har kul på jobbet eh, och i och med att eh, vi tänker väldigt lika. Men har ni olika arbetsuppgifter eller hur, hur är uppdelningen? Uppdelningen är så att Malin sitter ju framförallt på ekonomi och HR, alltså personal eller våra medarbetare. Eh, och jag har då försäljning och kvalitet och miljö. Men sen är det ju så vi, vi samarbetar. Eh, vi försöker ju vara lite, göra oss lite, inte så sårbara när vi är så små som vi är, utan vi eh, går in och hjälper varandra med varandras uppgifter för att vi ska kunna. Ja, men det, det är väl så det ska vara. Mm. Vi hjälps åt. Men hon har ekonomin och HR och jag har produktion och försäljning. Då glider vi in på del tre och där tänker jag att jag ska fråga dig hur du ser på den rådande konjunkturen inom industrin. Och även vad du ser i din kristallkula framåt här. Ja, tänk om man hade haft en sån kristallkula, <laughs> ja. det hade varit roligt. Nej, men det rådade konjunkturen, vi ser ju en, att det har varit en liten ökning nu de senaste två månaderna. Så vi ser faktiskt ljus på det och man, de man pratar med ser också samma känsla. Så att vi tror att eh, vi har haft en lugnare period eh, men kommer komma starkt ur den tror jag. Och framtiden, ja men det rullar nog på, det är fortfarande lite osäkert, lite svajigt har det varit, folk är lite avvaktande och det kommer snabba ordrar ska det vara fram då, för man har varit avvaktat lite så. Men framtiden ser vi väldigt ljus på, vi väntar in en ny maskin som kommer i oktober som kan bredda vårt sortiment eller komplettera våra produkter, så det är jättespännande. Mm. Och det, det hör vi ganska ofta när vi är ute hos företagen i Gnosjögården, att det har varit en lite lugnare period men då har man passat på. Man har mm. beställt nya maskiner, man har byggt till och, och man, man står med foten på gaspedalen här nu mm. när det börjar rulla på. Då, då ska man vara på banan. Precis, verkligen. för så är det ju. Är man inte med på banan då, då är man steget efter. Liksom. Mm. Så att det, vi, tyckte det är vi ser fram emot hösten och mm. hoppas att det rullar på så som vi vi tänker ja. lite nya projekt, lite nya kunder har vi fått in. Eh, och lite så, så att det nej, det ska bli jätteroligt. Jobbar ni någonting mot byggbranschen? In, inte vad vi vet, det är så. Vi vet ju inte allt vad våra detaljer går till, men eh, nej. Jag skulle inte säga byggbranschen, utan det handlar ju mest om eh, eh, jordbruksmaskiner, gruvmaskiner, lite medicinteknik, med operationsbord och lite så. Eh, så det är väl, eh, men vi gör mycket som eh, till fordonsindustrin men vi är inte inte leverantör till dem då. Utan vi, eh, vi har många där det står stora namn på ritningen men vi levererar inte direkt till dem Det är roligt att höra. Det är glatt och positivt mm. och, och du ser att nu snart så, så drar det igång ordentligt. Mm. Så. Mm. Del 4 och den sista delen, eh, där är jag ju nyfiken på är ni nöjda med antalet kunder ni har och så där eller vill ni ha fler? Och hur ska ni i så fall göra för att få fler kunder? Mm. Nej, nöjda med, är vi inte. Vi tar gärna fler kunder. Eh, sen, sen har vi stor bredd på våra kunder, vilket vi tycker är jätteroligt, men vi tar gärna fler kunder. Eh, och det finns fortfarande lite kapacitet att ta in nya kunder också, så mm. att det, är jätte, det ser vi fram emot. Och vad vi gör för att och, och hitta nya kunder. Vi har ju ett, ett bolag som heter GT Group tillsammans med Gnosjö Automatsvärvning och Falksmetall som är ett, ett försäljningsbolag kan man säga som vi ser lite som vår försäljningsavdelning. Sen försöker vi ju vara med, vi är rätt dåliga på att för oss själva men vi blev ju årets eh, företagare i Gislaveds kommun År, tack så mycket. Och det har faktiskt redan gett ringar på vattnet, vilket är jätteroligt. Så vi försöker bara haka på där vi får och synas där vi kan Nätverket tror jag är jätteviktig del i att skapa kontakter och relationer med förhoppningsvis framtida kunder. Det du pratar om, om GT Group, att mm. ni då har ett, ett kan man säga, gemensamt försäljningsbolag. Mm. Det är ju rätt roligt hur man kan jobba här i Gnosjöregionen för egentligen så är ni ju lite konkurrenter med Gnosjö och Falksmetall. Falksmetall ja. mm. vi är, men vi är kunder och leverantörer till varandra också. Mm. Eh, vi är tre svarvande bolag men tre, vi gör helt olika saker egentligen. Eh, vi, vi skulle kunna svarva samma detalj men vi har riktat in oss på olika sätt och i olika volymer och så vidare. så att, eh, Därför skiljer vi oss lite. Men, så det, det är ett jättespännande samarbete som jag tycker är jätteroligt. Det är så vi jobbar i Gnosjöregionen. Det är så vi jobbar i Gnosjöregionen, ja. <laughs> Vi avslutar med några tips och tricks. Tänk på det här när ni ska få era detaljer svarvade. Oj, ja det den är inte lätt. Men vänder de sig till oss, eh, om de vill ha svarvade detaljer av oss, så tänker jag att då ska man, ha en, man ska veta var detaljen ska sitta och vad den ska användas till. Det är viktigt. På och för att få kunna välja rätt material, rätt eh, typ och så vidare. Behöver man veta vad det ska vara för material eller berätta ner det för dem? Eller? Nej men vi hjälper gärna till med den dialogen med, med kunder och det är ju någonting vi jobbar med ständigt att vi försöker förbättra produktionsdelen och hjälpa dem med materialval om de undrar och så. så att vi har ingen egen konstruktionsavdelning men vi har ju väldigt hög kompetens på våra medarbetare och så, så det hjälper vi gärna till Så lyft luren, lägg ett mejl till oss så ska vi se om inte vi kan hjälpa till. Men om de skickar en ritning till er, vad, vad är det viktigt att det finns med på den ritningen? Är det några material kan ni hjälpa till med och tipsa lite? Och, ja, och... men det är, det är ju, måtten är ju viktigt. Om det är något specifikt mått som, som behöver vara med, med fin tolerans eller så för att det ska passa någon annanstans. Det är viktigt. Eller om den ska utbehandlas och så vidare. Det är väl lite sådana grejer vi behöver veta för att kunna hjälpa dem. Och har de inte allt på plats när de skickar förfrågan till oss så lyfter vi luren och ringer och frågar och pratar med dem och får en dialog. Mm. Och då är man kanske tillbaka lite grann, att det, som du sa från början, att det är viktigt att veta var ska den här produkten sitta någonstans? Mm, precis. Ska den sitta någonstans där det är väldigt viktigt med toleranser? Ska det vara en liten detalj i ett kärnkraftverk? Eller, Precis. eller är det en... viktigt med renligheten? Eller ska den vara ytbehandlad? Ska det vara fin finish på den? Är ja, mm. den synlig den inte synlig? Är det mm. aggressiv miljö? Då behöver det ju vara en viss typ av material för att det inte ska rosta och så vidare. Mm. Så det stora tipset är att, att äh, veta var den här produkten ska sitta, hur den ska användas. Så. Mm. Ja. Sen så kan vi hjälpas åt att komma på resten. Ja, då tar vi det som ett bra tips. Där. Ja, det får jag hoppas. <laughs> jag tror att det var nog ungefär det som vi hade tänkt att prata om idag. Ja. Tackar så mycket för att jag fick komma hit och prata med dig en stund. Ja, jag tackar så mycket för att du vill komma hit. Och så hoppas vi att ni som äh, lyssnar på det här äh, fortsätter att lyssna på våra avsnitt. Tack så mycket, har det jättegott. Vi önskar er alla fred och frid. Det gör vi. har det gott. Du har precis lyssnat på ett avsnitt från Gnosjo-regionens Industripodd. Vill du hitta nya leverantörer är du varmt välkommen in på vår hemsida gnosjoregion.se. Där kan du enkelt söka bland flera tusen småländska tillverkare och även skicka in offertförfrågningar helt gratis. Vi vill även tipsa dig som funderar på att byta jobb och surfa in på gnojourregion.se där du hittar många lediga tjänster. Tack för att du har lyssnat. Ha det riktigt gott!